behålla hela sina andelar för sin egen trygghet utan någon laglig skyldighet att försörja någon annan. Det är inte alltid som kvinnan får hälften. Till exempel om en son dör och lämnar ett arv efter sig, då får både mamma och pappa lika stora andelar av arvet, vilket visar tydligt att kvinnans mer eller mindre värdighet har inget att göra med arvsfördelning, utan det är socialt ansvar som det grundar sig på. Om i någon fall visar det sig att denna fördelning skapar orättvisa, enligt Koranen har man full möjlighet att genom testament fördela annorlunda. Till exempel om maken blir invalid och försörjningsansvaret hamnar på frun, då har pappan full rättighet att ge henne större andel genom testamentet. Både kvinnor och män är lika inför lagen. Man gör ingen skillnad mellan man och kvinna i alla brottsliga fall. Sista är vittnesmål, som är också en kontroversiell fråga. Skillnad i antalet vittnen kommer endast i sammanhanget av ekonomiska frågor, ekonomiska kontrakt, som i regel kan vara rätt komplicerade. Det förekommer i Sura Al-Baqarah, vers 282, ges förklaringen i samma stycke varför är det så. Det står så här, därför att kanske om ena glömmer, då andra kan påminna. Meningen är att bekräfta kvinnans vittnesmål och förhindra oavsiktliga fel, vilket kan leda till ett felaktigt beslut. Dock, man måste komma ihåg att vittnesmål är bara ett medel för att nå ett beslut. Domaren använder därför omdöme som krävs för att förvissa sig om rättvisa. I alla andra ärenden är män och kvinnors vittnesmål helt jämställda. Det finns flera verser, flera ställen som det bekräftas. Så när man hänger på bara en enda vers och drar ord från sin sammanhang, och då är det bara illvilja, inget annat. Det här som sägs i den versen har inget, det här är speciellt i bara en viss fall, så den ska inte dras överallt. Det var allt. Tack så mycket. Några frågor?